Hei kjære nye, og velkommen til en ny video av Spiller med meg på Leksakskanalen. Gemensamt skal vi nå forskjøne modeldokken, My Model of Stop Creation. Og nå viser jeg dokken i close-up, en frisur har hun egentlig redan. Og den faktisk ganske interessant, og håret kjennes nesten som ekte. Jeg har haft tidligere en modeldokke, og da var håret veldig plastikk. De her kjennes ganske mjuke, øynene lyser virkelig i et lyst blått. Øynefransene er veldig lange, som om de har klistret på. Øynebrunene er veldig realistiske, tykker jeg. Og det har hendt mye med My Model Dokken of Soft Creation, tykker jeg. Og da sier jeg at vi börjar helt enkelt og börjar sminke henne. Da tar jeg nok lila, tror jeg. Og zoomer litt inn, så ni kan virkelig se hva jeg holder på med her. Ja, jeg trodde først at man kunne røre på øyenlokket som på Babyborn, men det går ikke. Nu får jeg bare sette på sminken så godt jeg kan. Ja, ni ser den at det smuler ned litt her, sminken. Det går kanskje ikke, jeg tror ikke at det går til å undvike. Man måste måle flere ganger så man virkelig kan se färgen. Den fastnar inte så himla bra på plasten här, helt enkelt. Så. Ett öga är lila redan. Smulorna ska jag ta bort snart och då fortsätter vi med andra ögat. Då tar vi bort smulorna. Ner också. Och som andra färg tar jag silver här, helt enkelt. Lägger det precis under ögonbrynen. Det som ni verkligen inte ska göra är att använda locktång eller såna saker när ni gör frisyr på dockan, för då smälter håret. Det är inte värmebeständigt. Och då är hela dockan förstört i så fall. Och om ni vill sminka om dockan, då är det bara att använda vatten, kanske lite sopa eller någonting. Och då skulle allting lossa. Varmt vatten och lite sopa. För håret också, och i beskrivningen står det faktiskt att man även kan använda sköljmedel för håret. Jag har själv inte provat det, men håret blir kanske lite mjukare då. Och nu ska jag ha även silver under ögat, och med det ljusa håret ser hon nästan ut som en ängel nu när det är nästan jul. Och nu fortsätter vi med rouge. Det är den här röda färgen som jag har här, som vi ska lägga på kinden. Jag försöker med kretsformade rörelser nu. När man ser det rouget nästan inte alls, men hennes kinder är ganska röda redan till att börja med. Det som jag saknade är läppstift faktiskt, det följde inte någon med. Man kunde sätta på klitter. Egentligen var det tänkt för hår. Och, ja, det är nästan lite mer som nagellack, så ja, jag låter bättre bli att lägga det på läpparna. Men det är bara att använda någon som ni själv använder. Ja, eller läppbalsam, någonting. Så här ser det hela ut nu. Det som saknar nu är frisyren. Men den ska vi starta nu. Nu har jag tagit bort alla gummisnuddar. Då ska vi åter hitta det.
til. Ja, det var veldig mange i håret, vet du. Og så skal vi... Så åpnet alle tingene. Nå ser hun enda mer ut som en engel. Framfor det med lakkerne som fikk nå her. Og den der snurrede fletene. Nå skal vi borste hele håret. Men, altså, håret er veldig tjokt. Og ja, det som man merker direkte, at dokken tapper hår når man borster håret. Og efter man kanskje har tvettet håret med sjølmil, at de ikke henger ihop så mye, at de kanskje ikke løsner så himla fort. Men enn så lenge har jeg virkelig veldig mye hårstrån som hun tapper dem. Og nå er frågan hvilken frisør vi skal gjøre. Jeg tar nu bare her de fremste og snurrer dem og fester dem på baksiden av huvudet med en sånn klammer. Og da gjør jeg samme sak på andre siden. Og så her ser frisøren ut. Da kan man lukre opp även litt. Her kan man spetsene kan man sette ihop med en tilklemme som har noen snør og blommer på seg. Og ferdig er hun i håret og med make-up. Så her ser det hele ut med litt lila og silver ögonskugga. Ja, håret er snurret mot baksiden av huvudet. Så her ser det ut da. Om ni vil se flere frisurer eller hur jeg sminker henne på et annet sätt, skriv det gjerne i kommentarerna. Jeg ønsker veldig mye glädje med denne dockan og gjør litt efter. Ge meg en tumme opp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera våran kanal. Og så ses vi nästa gång igen. Tack och hej då!